Assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaikum salamu Allah. Mashallah. Alhamdulillah, välkomna till Islamologiskt, ytterligare ett avsnitt. Ja. Eh, en vecka sedan vi la ut ett avsnitt. Ja. Så denna veckan blev det bara ett på en vecka. Men ibland ett, ibland två. Vi ska försöka hålla två, jag har ju varit förkyld. Exakt. Så att, eh, ja. Men du mår bättre nu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Och glöm inte heller, att likea, subscribea, dela, kommentera. Alhamdulillah, ni ser, vi ser att många är faktiskt väldigt aktiva. Ja, absolut. Och många kommer med mycket intressanta kommentarer, tips om ämnen, tips på frågor att ta upp. Det kommer viss kritik. Och allting är välkommet, Så Alltid klart, Så bara fortsätt med det och bidra med det ni kan, Insha'Allah ta'ala. Så idag, Ramadan är Precis. runt hörnet. Precis, Subhanallah, det känns som att det var igår vi firade Eid. Yeah, yeah, Tiden flyger verkligen. Det gör den. Eh, och inför Ramadan så är det standard att man pratar om Ramadan. Självklart, lite förberedande. Exakt. Eh, Vanligast skulle jag väl påstå att det är du vet, de här basic frågorna. Eh, bryter jag min fasta om jag råkar eh, nysa inne på toaletten? Du vet sådana här yeah, eh, massor. Alltså rättsliga Exakt. Så och De är viktiga, men vi kanske kan se efter. De brukar komma liksom så här mm. efter några dagar. Mm. Så kanske vi skulle kunna ha ett sådant avsnitt yeah. som extra insatt extrainsatt yeah, under eh, Ramadan. Om see. det finns ett behov för det. Vi yeah. har ju haft dem tidigare. Man kan eh, via Islamakademin mm. inför fastan, inför iftar. Eh, och Man skulle kunna gå tillbaka och titta på det också. Mm. Absolut. Vi har även kurser på islamak, min sida. Mm. Eh, där man ja, studerar. Helt enkelt fastansregler regler. Mm. Så det skulle man också kunna göra. ja yeah, absolut Det finns ett hav av möjligheter så att säga. Yes. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Idag så har vi fått in eh, några väldigt grymma och vettiga frågor faktiskt yeah. som vi tänkte utgå ifrån. Yeah. Så vi ska försöka att beta av dem en efter en och yeah. eh, tala runt om och få lite djup i de här frågorna. För jag vill verkligen säga att de var väldigt bra. Yeah. Många det utav är väl dem. några som handlar lite grann om Syftet och betydelsen. Alltså lite introduktion yeah. till fastan så exact, att säga. Exact. Sen har vi några vi viktiga som handlar yeah. om skolan. Bland yeah. annat. Klassiker. Precis. Mm. Hur bemöts man? Mm. Både som ungdom och barn, men också som förälder. Mm. I skolan Den är viktig att mm. ta upp och se hur man kan hantera det. Och lite annat om mm. personlighetsutveckling och personliga mål och andlighet kanske. Mm. Mm. Ja, men det kommer bli intressant. Mm. Um, vi kan börja med första frågan. Yeah. Så första frågan lyder, vad är egentligen syftet och betydelsen av fastan under Ramadan? Och hur är Ramadan kopplat till ens andlighet, moral och gemenskap? Mm. Bra fråga. Mycket bra fråga. Så, eh, syftet med Ramadan eller med fastan i Ramadan? Ramadan är egentligen mer än bara fasta. Vi kan mm. väl börja där. Mm. Eh, Gud säger i Koranen during Ramadan فعليش نمس ما وان رمضان so the firstas som nems inte fastan utan det som sägs سبحانه وتعالى säger قرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدا للناس mm. هدا للناس وبيانات من الهدا والفرقان فمن شاهد منكم الشهر فليصوم so first sägsat ما وان رمضان ضرّي قرآنٍ أُبَرَّدَس Och eh, Det är liksom det som kännetecknar, och många frågar sig varför just Ramadan? Ramadan är den nionde månaden i den muslimska kalendern. Och vad är det som urskiljer Ramadan? Det är inte en av de fyra helgade månaderna. Nej, exakt. -har -har -um. Vad som urskiljer sig var just att den månaden var i Koranen uppenbarades. Mm. Så att den den blir välsignad genom Koranen så att säga. Men det, be det betyder inte att hela Koranen uppenbarades i Koranen eh, under månaden Ramadan? Så eller? där är lite diskussioner kring vad skedde under Ramadan. Mm. Sändes Koranen som helhet från eh, sjunde himmel till första himmel och sedan uppenbarades stegvis? Eller var det att den första uppenbarelsen kom? i Ramadan, det mm. här som var Ikra. Mm, det precis. är det som är det tydligaste, det är alla överens om i mm. alla fall. Att eh, själva eh, händelsen i grottan, i Ljusetsberg, på Ljusets berg, där ängeln Gabriel kom och befallde sändebudet att recitera. Mm. Den där händelsen var i Ramadan. Okay. Eh, och eh, Det blev då den första, eh, första versen av Koranen som uppenbarades där. Läs i, recitera i din herres namn som har skapat. Och så vidare. Så att, eh, det är det som urskiljer Koranen, eller Ramadan först och främst. Dess koppling till Koranen. Mm. Och därför blir Koranen en väldigt viktig del av Ramadan. Mm. Eh, man exempelvis försöker recitera hela Koranen. Eh, och det är någonting som profeten själv också gjorde. Mughults frid var över honom. Där han berättar en hadith att Eh, Engen Jibril, Gabriel brukade komma och recitera hela koranen med sändebudet. Och i sista året så reciterades den två gånger. Okay. Sista året av hans liv. Så att, eh, och Det har muslimerna tagit som tradition att man försöker recitera ut hela koranen. Göra det som kallas för Khatem. Mm. Eh, och man försöker även göra det i bönen, så att säga, i nattbönen. Mm. I det som kallas för tarawih, bönen. Så att Koranen blir då en väldigt viktig del. Och det är det som nämns först. Mm. Så detta är månaden Ramadan, var i Koranen uppenbart som en vägledning till människan. Och ett tydliggörande av väg, vägledningen. Och ett eh, skiljemått. Alltså mm. ett, en slags måttstock. måttstock av mm. sanning och falskhet, rätt och fel och så vidare. Och sen så fortsätter versen såhär, ''Fai man shahida min kommesha'r'' Därför, den utav er som vittnar månen, alltså som får uppleva månen, eller vittnar dess inträde, följer som, mm. ska fasta. Då en befallning, ett imperativ. Mm. Mm. Eh, så fastan, det indikeras, och det här 'fä'' följer som, mm. är som en slags eh, orsaks-uppmaning. Eh, så att på grund av det, Ja. På grund av ramadans eh, och koranens uppenbarelse i ramadan så ska ni fasta ja. i just ramadan. Så man kan säga och fasta därför. Precis. Ja, ja, ja. Eh, så att eh, det, är just, eller fasta, det är just syftet med ramadan. Mm. Och fastan är ofta en, en handling av tacksamhet eh, inför Gud. Att man avstår från det världsliga av de olika världsliga orsakerna till överlevnad. Och fokuserar på givaren, på Gud. Istället för på gåvorna så att säga. Mm. Uh, och uh, ofta i, i andra sammanhang av tacksamhet så lyfts fastan upp. Vi vet exempelvis att profeten Magus Frid var över honom fastade uh, på måndagar. Yeah, exactly. För det var den dag han föddes Precis. som en slags tacksamhetshandling. Yeah. Vi har också uppmanats att fasta under Ashura, den tionde Muharram. Mm. För det var den tiden, det var datumet för då uh, Moses blev Befriade sitt folk från farao. Mm. Så man fastade som en tacksamhetshandling. Så Lite grann som en tacksamhetshandling för Koranens uppenbarelse som är vår vägledning. Mm. Gud talar till människan. Så uppmanas vi att fasta. Men det är också andra aspekter av då, andliga aspekter av fastan. Mm. Och det nämns i bland annat en annan vers där, där Allah SWT säger

Taqwa är ju ett ord som varit svårt att översätta. Ja det vanligaste är väl typ gudsfruktan, men det ger inte hela bilden. Precis. Ja. Gudsfruktan är en del av Taqwa kan ja, man säga. Ja. Eh, I min åsikt så skulle den bästa definitionen för Taqwa vara eh, Saydna Alis Takwa. Mm. Ali Ibn Abi Talib. An, då han sa att Taqwa är min al Jalil. Beskriver fyra saker mm. som Taqwa består av. Den första är fruktan för den allsmäktige, eller den majestätiska. Gudsfruktan. Mm. Det andra är att handla i enlighet med uppenbarelsen. Ja, exakt. Eh, att försöka göra så mycket som möjligt av det man har befallts att göra. Att avstå från det som är eh, förbjudet. Eh, synd. Uh, och det tredje är, är, är att vara nöjd med det lilla man Precis. har. Som liksom avhållsamheten från det världsliga. Mm. Att vara nöjd med det som Gud har gett. Att inte vara girig. Mm. Och det sista är förberedelse för döden. Den sista resan. Mm. Och denna att vara förberedd andligt för döden. Uh, kräver villkor. Uh, ett visst antal saker villkoras. Alltså. Och då är det liksom att man ska känna att man har gjort mer goda handlingar än dåliga exempelvis. Mm. Eller att man ska komma med ett rent ångerfullt hjärta om man har gjort någonting dåligt. Eh, och så vidare. Så att det är de fyra aspekterna. Och det gör att det blir lite lättare att faktiskt mäta sig själv. Har jag ökat i något av dessa mm. under Ramadan? Mm. Fastan? Mm. Har jag ökat i de här eh, eh, gudsfrukten Har jag ökat i handling med enligt med Koranen? Och, Eh, profetens eh, vägledning, och Guds frid var över honom. Gör jag fler goda handlingar? Syndar jag mindre? Mm. Och så vidare. Så man kan mäta det rent praktiskt. Mm. För annars är andliga saker svåra att mäta. Exakt. Det tillstånd man känner är yeah. Men man kan mäta det på praktiska saker för att få någon slags hum om, känslan om var man står mm. eh, i saker och ting. Sen självklart är eh, själva visdomen med just fastan som handling, är också något som ofta diskuteras. Och man säger att Eh, vi ska ju avstå från mat, dryck och sexuella handlingar. Eh, mat, dryck och sexuella handlingar är ju egentligen människans medel för överlevnad. Exact. Vi fortplantar oss och yeah. vi äter Utan det dör vi. Yeah. Och det tilltar Vi har ju instinkter inom oss. Eh, som lustar liksom. Yeah. Som är syfte för att upprätthålla vårt liv. Vi blir hungriga och törstiga för att kunna överleva. Mm. Vi, får, eh, vi har en sexlust för att kunna fortplanta oss. Mm. Problemet är när de här lustarna och begären tar över människan. Mm. Och inte kontrolleras mm. av människan. Utan de kontrollerar snarare människan. Och uppfylls utav fel saker liksom. Precis. som man lever enbart för dessa. Mm. Medan dessa är till för att vi ska överleva. Och vi ska leva, men vi är inte till för att leva för dem. Så att säga. De ska hjälpa oss och tjäna oss, vi ska inte tjäna dem. Word. Och det kräver i princip det man kallar för tazgia. Mm. Uppfostran, mm. andlig uppfostran, tyglandet av de här begär, begären. Och det är fastans främsta syfte. Mm. Disciplinera. Eh, disciplinera det inre, liksom. Att kunna säga nej till dina mest basala instinkter. Nej till mat, nej till dryck, nej mm. till hunger, nej mm. till törsten, nej till sexlusten. Under den här tiden. Att man tränar upp sig själv då. I att kunna säga nej. När sedan nafset, det här egot, det här, de här lustarna och begäran, vill något syndigt, mm. vill något dåligt. Så ska mm. man lätt kunna säga nej. Då har jag en liten följdfråga. Mm. Du vet... Eh, det är allmänt känt att man brukar säga att ja, men under ramadan så är shaitan bakom lås och bom. Mm. Sen är det många som hamnar i en sits där man tänker, men shaitan skulle ju vara fastlåst, mm. men jag fortsätter ändå vara kaos under ramadan, hur kommer mm. detta sig? Mm. Och, och, och jag, jag har fått någon liknande fråga någon gång, Och då jag säger inte att det är vetenskapligt korrekt eller 100% korrekt, men jag sa det typ som att om du om du spenderar 11 månader på att försumma ditt inre, bara för att eh, något annat hålls tillbaka, så mm. är du fortfarande kvar med dig själv och det tillståndet du trädde in i Ramadan med? Ja, yeah. uh, absolut. Att, att uh, djävularna, de onda krafterna, shayatin, kjartin, att de hålls tillbaka, att de är fängslade, är uh, ett uttryck för att Uh, ondskan blir försvagad mm. under Ramadan. Mm. Uh, och uh, att göra goda handlingar blir lättare. Mm. Det betyder inte att man inte kan göra onda handlingar exactly. överhuvudtaget. För att det är inte bara onda krafter som leder till dåliga handlingar, alltså externa onda krafter. Utan precis. vi har även krafter inombords. Exakt. Det här Nefset, det yeah. här egot. Den nefsel amadrabisu, som Koranen eh, kallar det. Det självklanderliga det, egot. Inte själv, det, det, det som anbefaller ont. Ah, ja, ja, ja. Ja. Sen, sen blir det klanderliga ja, det ja, ja, självklanderliga. Ja, ja. Men eh, om den inte är uppfostrad, så är den, är den någonting som uppmanar till dåliga handlingar i princip. Mm. För den inte är tyglad, den inte är inte disciplinerad, den inte har förstått sitt syfte. Yeah. Uh, och det fortsätter ju vara i dig. Yeah, yeah. Och uh, den, uh, syftet med fastan är ju att lära dig handskas med den. Så att vi får lite hjälp mm. under Ramadan. Mm. Och det är lättare att göra goda handlingar yeah, yeah. under Ramadan. Det är lättare att fasta under Ramadan yeah. än vad det är utanför yeah. Ramadan. Det vet alla, det har alla <laughs> känt. Den som eh, är ärlig mot sig själv Ja, absolut. <laughs> det, det har nu alla känt som har testat. Mm. Både innanför och utanför Ramadan. Mm. Eh, så att den hjälpen får vi. Men det finns fortfarande ett steg vi själva måste ta så att säga. Mm. Tamam. MashaAllah, Barakallah fikum. Barfikum. Nästa fråga är en, också en mycket bra fråga. Den skiljer sig mycket från den första. Men det är, du vet. Varje år under Ramadan så känns det som att, eh, jag vet inte vad man ska kalla det, men du vet skolor och myndigheter, de ska... Oh, Barn och ungdomar de får inte fasta för de kommer typ dö eller någonting utav det. Mm. De kommer eh, prestera sämre, de kommer mm. inte kunna fokusera. Och, och nu har man sett att det blir vanligare och vanligare att typ skolor skickar ut brev som mm. föräldrar de vill att föräldrar ska skriva under på som mm. innehåller både det ena och det andra. Mm. Eh, det är en aspekt. En annan aspekt <laughs> är att Många muslimska barn och ungdomar som yeah. självmant har valt att typ, Nej, men jag ska testa att fasta i år till exempel, yeah. kan stöta på jätteignoranta och ibland till och med hatiska och islamofobiska eh, påtryckningar ifrån kanske sina mentorer och sina yeah. lärare som man ska ha en slags förtroende för, du yeah. vet, och känna sig trygg med. Hur, hur ska man, både som en ung muslim, men som förälder, Ja. Tackla en sån sits. Ja. Så, om, om, vi skulle, om vi börjar med föräldrarna, för mm. de har ju det främsta ansvaret. Mm. Så är det viktigt att de är delaktiga i vad som sker. Att de har koll på vad som sker. Och att de faktiskt agerar på vad som sker. Man inte är att man inte bara är liksom. passiv och yeah. förbiser det som sker. Att man säger ifrån då. Någonting görs fel helt enkelt. Eh, känner man att man själv inte kan säga ifrån och ut till andra. Mm. Idag Alhamdullah via sociala plattformar eh, finns det hur mycket som helst av Både engagerade människor, men grupper och liknande som eh, handlar om eh, muslimska sakfrågor i allmänhet. Angelägenhet och allmänhet Så man kan skriva i de grupperna och fråga andra. Hur har ni gjort? Mm. Kan någon hjälpa mig? Kan mm. någon föra min talan? Kan någon mm. skriva? Kan någon ge mig råd? exempelvis mm. Ta nytta av varandra. Precis, och stötta varandra. Ta ja. nytta av varandra och stötta varandra. Prata om det här. Mm. Det är väldigt viktigt att man pratar om detta. Och Man delar med sig om vad man får uppleva. Eh, sen är det såklart väldigt viktigt att man som förälder stöttar sina barn. Mm. I deras val. Eh, när de väljer att eh, nu till exempel vilja praktisera Islam. Mm. Att inte liksom förringa det. Eller säga nej det behövs inte, du är fortfarande barn, du behöver inte. Utan tvärtom. Mm. Det här är någonting som är gott som kommer från dem. Och som, eh, där de upplever att eh, de vill göra det här. Stötta dem på olika på, på det sätt, moraliskt liksom. mm. Självklart, eh, jag stöttar dig till fullt ut. Vad vill du att jag ska göra? Fråga barnet vad de vill att du ska göra. Det mm. eh, är, är nog väldigt viktigt. Och, och jag tror vi ska uppmuntra, det är mer än bara stötta, man ska uppmuntra barnen mm. till att testa på. Till att, eh, såklart, ju äldre de blir. Mm. Eh, de allra yngsta barnen kan testa på helger och liknande och så vidare. Är det inte också viktigt att bägge föräldrar står på samma fot i frågan? Absolut. För Jag, jag vet situationer till exempel där eh, en man och en fru, de har ett barn och sen eh, dottern, hon bestämmer sig för att jag vill ha slöja på mig, till yeah. exempel. Yeah. och, och där, Det har varit ibland mamman, ibland pappan, för det har hänt mm. mer än en gång. Yeah. Men säg att pappan stöttar, liksom mm. och uppmuntrar och säger men det här låter bra, du kan ju testa på och sånt. Mm. Och sen kommer mamman in och nej, det här är farligt, och du kommer uppleva det ena och det andra. Men eh, dottern i själva verket är i en ålder där hon borde ha den på sig, ja, enligt religionen. Liksom. Ja, tror det är viktigt att man det har... Det är viktigt att man, är, eh, att man stöttar barnet i de här sakerna. Att man... Eh, ja, barn är starkare än vad man tror. Yeah. Särskilt när de kommer in i en ålder där de inte är barn längre. De är ungdomar. Mm, liksom. man kan, eh, det är förbi den här allra minsta yeah. knatteåldern och liknande. Utan yeah. de är ungdomar. De är kanske till och med byxmyndiga 15-åringar. Du vet mm, sådana här. Mm. De är inte längre små barn Nej, på det precis. sättet. Eh, utan eh, har, och det är viktigt att, att stötta upp dem, att prata med dem om de här frågorna. Kan man inte själv ta hjälp, mm. även där, mm, mm. i hur man pratar med sina barn och hur man hanterar de situationerna? Mm. Jag tror att det, det Alhamdulillah, det finns en det känns i alla fall som att det finns en ökad medvetenhet bland yeah. ungdomar och barn. 100%. Och att de stöttar varandra. Barnen och ungdomarna pratar med varandra, uppmuntrar varandra. Yeah. Kanske mer än vad det var under min tid exempelvis eh, i skolan. Så det är någonting som är positivt och eh, som vi föräldrar och vuxna borde stötta upp. Mm. Galenskaperna från lärare och sånt bör Alltså man bör tas, ta hand om det så som galenskaper tas hand om. Man säger ifrån och kritiserar och tar det så långt upp i hierarkin, skolhierarkin, som det behövs. Mm. Behövs det göras en anmälning så gör man det. Mm. Behövs det gå vidare till deo liksom så gör man det. Mm. Eh, barnen har rätt att eh, utöva sin religion. Och sedan tramsargument om att eh, ja, men de eh, lyckas inte i skolan eller så här. Så det är viktigt att veta att ingen tar skada av fasta om det görs rätt. Mm. Och inga skolresultat försämras av fasta om det görs rätt. Sen såklart det finns unika case. Folk har eh, diagnoser eller whatever. Precis, men det har de som vuxna yeah. också. Då är yeah. man ursäktad. Exactly. Alltså sjukdom och undantag. Är, men normalt, under mm. normalt, mm. normala omständigheter, hälsosamt mm. barn och så vidare, mm. ungdom. Alltså ingen som tar skada av fasta. Mm. Särskilt inte nu när fastedagarna är så korta. Ja de är gratisfasta. För, förr skulle vi kunna säga när det var mitt i sommaren att ja det finns liksom, det var på gränsen. Yeah. Men, men nu eh, skulle jag absolut inte säga det. Och eh, jag, själv haft, jag har egen erfarenhet av att fasta som barn och mm. haft barn som fastar. Mm. Eh, så att det är inte, om det görs rätt. Yeah. Då är det viktigt att man gör rätt för sig. Att man ser till så barnen äter rätt. Både hård eh, och iftar, alltså gryningsmåltiden och fastebrytarmåltiden. Att de eh, får tillräckligt med näring och energi där. Yeah. Och korrekt slags mat mm. eh, som håller. Liksom, mm. eh, och inte bara skräpmat och så vidare. Eh, den, den är väldigt viktig. Om man sköter det så kan man väldigt lätt argumentera för skolan för att eh, ni har inga belägg för att mm. fastan i sig skadar. Eh, och eh, jag skulle säga att Tyvärr, av egen erfarenhet så vet jag väldigt många som sk äter skollunchen och presterar sämre, för en matkoma. Och presterar sämre. <laughs> alltså, du vet, om man vill ta det på det. <laughs> yeah, yeah. Även de som äter äter dålig mat. Exempelvis. Yeah. Barn som äter får i sig dålig mat, mm. presterar sämre. Yeah, yeah, har yeah. sämre hälsa och så, yeah. vidare, och yeah. så vidare. så att, eh, Sånt är inte kopplat till fastan specifikt, utan till annat mm. runt omkring. Och då är det viktigt att man sköter det. Yeah. Så B att inte man inte ger de här äh, rösterna, mm. kritiska rösterna, mm. att man inte ger dem liksom, äh, falska argument. Mm. Tamam. Mycket bra. En annan fråga som vi har fått mm. in är så här på individuell nivå liksom. Hur kan man hantera sina känslor och eh, impulser under fastan? Och särskilt när man stöter på provokationer, konflikter eller frestelser. Du vet man kan känna sig, du vet många dricker kaffe varje dag till exempel. Sen de första två, tre dagarna kroppen gör en detox på koffein och så här och man kan mm. känna... Eh, dricker du kaffe? Ja, ja, mm. ja. men hur gör du då? Jag dricker inte kaffe till exempel. Jag kan ha druckit, säg för en månad sedan, yeah. inga problem med fyra koppar om dagen. Okay. Och sen nu, det är max en kopp om dagen, men mm. lite svagare. Så att man, man vet ju att det kommer komma ett litet skrik i kroppen efter mm. det, men, men det är inget som är jätteallvarligt. Nej. och många gånger du vet, sitter man hemma och bara väntar på att få äta, mm. då det kliar i hela kroppen. Men man, om man uppehåller sig med saker som är av godo, yeah. då, då får de här grejerna oftast inte utlopp. Yeah. Och sen klart, det är väldigt individuellt. Är man i en irritationsmiljö så är inte det kanske inte lätt att påverka. Men jag mm. tror man ska förbereda sig både mentalt och fysiskt inför Ramadan, och att det kommer underlätta när Ramadan väl infaller. Yeah. Ja, jag, jag tror som du säger, miljön. Du nämner det. Liksom. Jag tror den biten är väldigt viktig. Att man ser till att skapa sig en miljö, en kontext där det blir... Man eh, fokuserar om helt enkelt. Från mm. det världsliga lite grann, mm. till det eftervärldsliga, till det andliga. Mm. Och eh, att förstå att det är det fastan handlar om. Att koppla bort dunja lite grann. Eh, och det är en månad, det är en skola, det är en intensivkurs mm. kan vi säga. Mm. Och det är viktigt att man redan inför den här kursen förbereder eh, lite grann omständigheter. Och säga att lägg inte för mycket tid på exempelvis just eh, matlagning och så vidare. Mm. Eh, och särskilt, det är något som ofta belastas kvinnorna mm. i hushållet. Mm. Eh, och försöka att underlätta. Under den tiden, under Ramadan. Mm. Gör ett schema redan i förväg. Det äter vi på måndag, tisdag, onsdag. Enkla måltider, enkla rätter som är nyttiga, som är bra. Mm. Eh, och på så sätt slippa liksom hela det här eh, fokuset på det världsliga. det är bara mm. ett exempel. Va? Ja, ja, men eh, så men så även, även eh, alla de här eh, vad heter de, distraktionerna. Yeah. Där man blir distraherad av sociala medier och liknande. Mm. Det är viktigt att försätta sig själv. Och det kan ta lite grann i början, det blir svårt. Man får inte de här äh, hormon äh, liksom yeah, som man yeah, får yeah. normalt sett äh, yeah. av, av sociala medier mm. och liknande. Man, men det blir liksom sån här vad heter det, detox. Yeah, men det man blir får det. se det lite grann som yeah. en detox-månad. För hjärnan och för kroppen och för själen. Mm. Eh, att, att man använder den här månaden som en så. En intressant grej också, att det, det blir, du vet om man, om man har för vana att trycka i sig allt som är dåligt, både dryck och mat och så här. Mm. Då det, det blir det svårt att urskilja hur man faktiskt mår utav det, för du är liksom inne i ett race. Yeah. Men sen när man väl fastar under ramadan, och säger man står i bön i timmar på kvällen yeah. och hela den här biten. Eh, om man är bjuden någon gång hemma på en fastebrytarmåltid, mm. hemma hos en bekant. Och du vet de ska slå på med fyra rätter och 72 efterrätter ja, och hela paketet. Och sen man, man är där så man äter lite, men man känner av mer än någonsin dagen efter. Hur du kan vara torr i munnen, du kan känna dig tung i huvudet. Ja, ja. Så det är verkligen en tid för reflektion kring de grejerna också. Det är en av anledningarna till varför jag ogillar att göra iftar ute. Mm. Ja, ja, ja. Hos någon annan. Ja. Är väldigt så här till och med ibland när jag har blivit bjuden eh, på iftar, i vissa, till vissa församlingar och liknande. Så har jag sagt, om ni kan ordna mat, som jag kan äta liksom. Och må bra av dagen efter. Särskilt när dagarna var långa, fastedagarna var långa och så här Då kommer jag. Men ska jag få liksom en eh, brännhet Pakistansk gryta, <laughs> <laughs> ja, <men laughs> vet du varför jag skrattade för tio <laughs> sekunder sedan? För att den, vår älskade broder som eh, ofta bjuder dig dit. Vi pratade om detta här om dagarna och sa ja, Mashallah, när vi bjuder Sheikh Salahuddin, du vet, eh, vi fixar en särskild mat till honom just för han är väldigt mån om de här detaljerna. Yeah, yeah. Ja men det, det är jag. <laughs> för att alltså, det påverkar, jag, jag, jag vet ju när jag äter dåligt yeah. så påverkar det allt annat mm. i min dag. Alltså mm. Jag blir tyngre, jag blir mer, det är inte lika lätt för mig att göra handlingar. När jag ätit för mycket, att göra talar böner blir liksom... Yeah. för att vara en njutning, yeah. så blir det en prövning, en belastning, yeah, en svårighet. Yeah, yeah. Exakt. Och det ska det inte vara. Nej. Denna bönen ska vara en njutning. Yeah. Liksom. Men, men bara för att det inte ska finnas några missförstånd här nu. Du, du menar inte att Pakistansk mat är dålig va? Nej, nej. Det ah. är, väldigt gott. Pakistansk <laughs> mat är väldigt gott. Men den är väldigt stark. Du, vet du att för några år sedan, när eh, den Pakistanska moskén var på sin gamla lokal. Yeah. Eh, samma broder vi talar yeah. om. Han fick eh, nästan göra <laughs> eh, sån hjärt och lungredning på mig. För att eh, det var eh, ganska långfasta det året. Yeah. Och väldigt, Mashallah, kryddig eh, eh, smakrik mat. Eh, och jag, De hade ju två våningar då, som man äter där nere och sen går man ja. upp och ber. Så jag skulle gå upp och förbereda mig för bön och jag svimmade. Nej. Jag svimmade. Och han kom upp när jag låg där uppe och fick komma med vatten och sånt. och Det var någon läkare det, det där. Det hände mig en gång i, när jag pluggade på Chalmers. Så Aha. fanns det en sån här studentförening. Ja. Och då var det en iftar det var Ramadan. Och de, det var någon Indonesisk mat. Mm -hmm. Som är snäppet värre än yeah. en pakistansk Indonesiska mat. Indonesier de I äter antingen supersött eller superstarkt. Alltså det var crazy. Jag åt en Sambusa, alltså en sån här pirog. Jag tog en tugga. Sen var kört. En tugga. Jag fick gå hem och lägga mig. Jag var varm, jag mådde dåligt, mm. alltså jag blev illamående. Mm. Det, var, det var katastrof så starkt det var. Yes. <laughs> och, du vet när man har fastat en hel dag, yeah. bara stoppat i sig en daddel och så ska man ta den yeah. där. Alltså. Ja det gäller att känna sig själv också lite. Det är en vanlig sak. Yeah. det är kulturellt. Yeah. Inge, ingen kritik mot någon kultur <laughs> eller så, men man ska, man ska som sagt se över vad man äter i alla mm. fall. Och, Försätta sig i en miljö, vi pratade om miljön mm. lite grann, när nu vi kom in på det här med stark mat. Men eh, under dagen, var i moskén. Var så mycket som möjligt mm. i moskén. Mm. Försök be bönorna i moskén, mm. i Jamara. Mm. Försök eh, sitta i koran Be tarawi. Bli inte lat och vara hemma utan mm. försök gå till moskén och vara där så mycket som möjligt. Jag tror den är en viktig aspekt mm. av mm. Ramadan. För att få, liksom, få ut verkligen allt ur Ramadan. Mm. 100% procent. Eh, Okej, okay. om vi skulle säga, vad, hur ser en optimal dagsrutin ut under Ramadan? Eh, från att man vaknar tills att man går och lägger sig. Så jag tror inte man kan ge en sådan. Jag, det, typ, det, det varierar typ. så mycket från person till person. Mm. Hur man arbetar och så. Du vet folks ja, omständigheter är, är ju väldigt uh, olika. Det är sant. Uh, jag, jag tror att det viktiga är att man försöker uh, göra, alltså man har någon slags time management. Yeah. Uh, Försöka hantera sin tid, allokera tiden mm. på ett vettigt sätt. Mm. Eh, och att ha goda avsikter i det man gör som är av världslig natur. Mm. Jobbar man ja, jobbar med goda avsikter, mm. eh, så det blir det också en slags dyrkanshandling. Mm, eh, och för att man ska förstå, under tiden man är fastande så är man i ständig dyrkan. Exact. Då är det viktigt att vara medveten om det. Mm. Att tala och handla i enlighet med det. Att den, det, och jag tror det handlar helt enkelt om att fördela tiden bra, mm. rätt, få bra med vila, mm. bra med, uh, han, goda mm. mm. med goda handlingar, fylla ut tiden med goda handlingar. Så varje individ gör det man kan utifrån sin kontext helt enkelt, Precis. och vara medveten. Okej, okay, um, här! Yeah. När det kommer till ungdomar och yeah. barn och ungdomar, hur kan man på ett bra sätt uppmuntra och motivera dem till att delta i Ramadan och fasta och liknande? Finns det några roliga och pedagogiska aktiviteter, spel eller böcker som man hade kunnat använda för att lära sig om både fastan och Islam? Mm. Så jag, är inte, jag är inte så duktig på det här. Mm. Jag vet inte om du kan sånt. Jag vet att de har gjort sådana ramadankalendrar ja, exempelvis. Ja, det, det, det är i. väl lite kul. Ja. Men, alltså, jag, jag tror att det du är inne på här när du säger att det är väl lite kul. Jag tror att det är viktigt att förknippa ramadan med något positivt. Du vet ja, att det ja. händer grejer. För, ja. Vi vet ju att eh, jag ser en utveckling i mm. frågan men innan har det varit annorlunda. Det är om många som till exempel låter sina barn tar del av kristna traditioner och mm. firelser och högtider. För att man har haft någon skev bild av att, ja, men jag vill inte att de ska ha tråkigt mm. och se andra barn ha kul, för du vet vad har vi? Vi har id mm. två mm. gånger. Ja men det är för att du har gjort det till det, tänker yeah. jag. Yeah. Så eh, jag tänker att lekar och aktiviteter, absolut! Och liksom att, idag är det Ramadan och därför gör vi detta och detta och yeah. detta. Och yeah. att man uppmuntrar genom sådana sätt. Och att yeah. man man kan ju också pynta. Exakt. Det gör många. Yeah, man yeah. pyntar hemma. Det gör vi man, hemma också. för att visa att det är en speciell tid. Ja, yeah, liksom. att man uppmärksammar. Ja, man uppmärksammar mm. tiden. Det är väl en, eh, en fin handling. Jag mm. tror att eh, man, man skulle kunna... En viktig del av Ramadan är ju att sikta månen och följa månens faser. Ah, exakt. Det skulle man kunna kunna yeah. också mm. göra med barnen. Att lära dem lite om, lite Astronomi mm. så att säga. Hur yeah. funkar det? Va? Hur yeah. föds månen? Yeah. Helmånen, fullmånen och så här. Så att det är också någonting man skulle kunna göra. Yeah. Uh, att, jag, jag tror att de, är med, att de är med och bryter fastan, iftar, yeah. och äter gryningsmåltiden. Yeah. Även om de inte fastar. Yeah. Även om de är unga och yeah. små, så att de inte fastar. Att de är med i yeah. den stunden. Att de är med och förbereder. Yeah. Att man gör det som en slags tradition yeah, Det, det brukar vi så göra, så För, eh, typ säg en halvtimme, en timme innan iftar, och säger vi okej okay, kids, nu ska ni fasta. Yeah. Bara, men, men jag är ju liten och så vidare. Nej nej nej, det är bara en, en timme, en halvtimme och sen de är med och bryter fastan och sen high five laget runt och de känner wow jag har fastat. Yeah. Man känner ett engagemang. Yeah. För någonstans känner jag att om man, om man vrid, vänder på steken, man vill inte ha gått igenom Ramadan, där Enda känslan och erfarenheten som barnen tar med sig är att Pappa har varit sjukt arg, irriterad och är inte alls hemma på kvällarna. Yeah. Och mamma har stått och slitit i köket varje dag och är lika trött hon också. Yeah. Det, det... Det, nej, så ska det inte vara. Och, och jag tror att man kan Man kan uh, spajsa till det Även med exempelvis att man har gäster över. Yeah. Det ger också en speciell mm. känsla. Mm. Att, att, man hem deltar, till andra precis, att man deltar i eh, gemensamma iftar i mm. församlingarna som mm. görs runt om i hela landet. Mm. Eh, vi kommer ju ha här på fredagar exempelvis. Precis. att Man tar barnen dit och de får den mm. upplevelsen och den känslan att sitta med väldigt många och äta tillsammans. Mm. Eh, så att eh, jag tror den här att göra någonting annorlunda än vad man gör exactly. utanför Ramadan. Yeah. För att ge den här extra känslan. Yeah. Eh, och ja. Nej, jag tror det är en nyckelgrej. Har liksom, ni, ni några tycka. idéer och förslag? Kommentera gärna. Mm. Eh, Hur brukar ni göra? Precis, mm. vad gör ni för att få den där extra känslan? Mm. En sak man skulle kunna göra det är att titta på vårt program. Eh, samla hela familjen Exakt. och titta. Exakt. Och, och bli en tradition. Yeah. Jag vet i många länder är det ju så att man har ramadan-program. Yeah. Hur dåligt man tycker om TV och så här. Så brukar de vara ganska bra med informa information och mm. berättelser och mm. lite så här. Mm. Inte massa serier som är bara skräp. Jaha, turkiska kärleksserier och sånt. Det behöver man inte slösa sin tid på. Men det brukar finnas religiösa program mm. Mm. som är liksom så här Och man brukar se precis när solen går ja. ner i bakgrunden. Vi, vi kommer, att få, vi kommer att göra vårt bidrag detta år. med det. Och vi kommer att berätta lite mer detaljer i det slutet var så, vi, det av detta det var, det var det vi. När vi först började med Inför så mm. var det en sån, en sån mm. avsikt. Liksom, mm. Inspirerat av de där programmen yeah. som finns i många muslimska yeah. länder. Och det har ju varit väldigt vettigt och uppskattat. Yeah. Och Vi hoppas att vi Hamnilla. bara kan utöka kvaliteten. Inshallah. Inshallah. Inshallah Okej okay, Sidna. Hur, vi har touchat denna lite. Vi ser. Hur kan man reflektera över sina personliga mål, styrkor och svagheter under ramadan? Vilka är några frågor eller metoder som man kan använda för att utvärdera sina framsteg och personliga förbättring? Vi har ju pratat lite om det. det Precis. här om att Äh, mäta helt enkelt hur man har varit innan Ramadan, hur man har varit under, men framförallt hur man är efter. För vi vet Precis. ju att en nyckelpunkt är ju att man ska inte bara vara superman under Ramadan och sen efter går allt tillbaka till mm. som vanligt. Mm. Man vill liksom äh, etablera traditioner och goda vanor som stannar kvar hos en. Precis. Så det man kan göra som sagt, det som vi nämnde i, i inledningsvis, mm. är att man man eh, kontrollerar sig själv eh, för lite liksom, eh, dokumentation kanske av vad man gör. Och vad man gör innan Ramadan och vad man gör efter. Och ta, mm. Att försöka ta sig an några utmaningar. Mm. Ja, men denna Ramadan ska jag göra 500 salawat på mm. profeten sallallahu varje dag. Yeah. Det är mitt mål. Mm. Eller jag ska läsa en av Koranen varje mm. dag. Eller jag ska läsa en sida av Koranen mm. varje dag. Mm. Ta, ta sig an ett mål. Mm. Och sen försöka behålla åtminstone en av... så Om man, om man tar, an, tar sig an say, tre olika handlingar, nya handlingar mm. i Ramadan. Som man ska försöka göra. Man ska Säg man ska göra Sadaqa. För Sadaqa är också en viktig del. Alltså eh, välgörenhet. Ja, det är också en viktig del av Ramadan. Så säg man ska varje dag ge en Sadaqa. Mm. Så man varje dag lägger en lapp eller någonting i, i moskén. I boxen där mm. man kommer. Eller swishar till något, eh, någon organisation. Välgörenhetsorganisation. Så försöker man hålla det hela månaden. Och sen Salawat till exempel, mm. eller någon annan istighfar eller liknande. Och eh, Koranläsning mm. till exempel, Säg mm. de här tre, eller läsa mm. en bok. Eller mm. Något. Mm. Och Sen ska man se till så att man håller åtminstone en del utav alla dessa tre, mm. efter Ramadan. Eller åtminstone en utav dem. Mm. Så att man har fått med sig någonting mm. ut ur Ramadan. Som man behåller och håller fast vid. Precis. Som ska vara verklighetsrealistisk. För visst kan man, göra, man kan vara lite superman under Ramadan. Det är okej. Okay. Mm. Mm. Och man kan leva på det lite grann efteråt också. Det är helt okej. Okay. Alltså det är en del av det. Mm. Eh, det, är, det är ju en uh, intensiv kurs. Det är mm. en Imam boost och mm. så vidare. Så det är inte något dåligt i sig. Men man ska ändå försöka ta med sig någonting yeah. ut ur Ramadan yeah. som man behåller. Skulle jag säga. Mycket bra. Mm. Eh. Den sista frågan vi har med oss här idag, det är en vettig sådan för den kan eh, nyanseras också. Eh, för när vi, när vi talar om fasta, i huvudsak så talar vi ju om eh, att avhålla sig mat, dryck och intimitet. Liksom Sexuella Precis. interaktioner och liknande. Frågan är, hur ska man tänka kring den visuella fastan? Mm. Och det kan ju också kopplas till att fasta med öronen och fasta med tankesättet och fasta med ens handlingar. Eh, hur ska man tänka kring de bitarna? Mm. Det är ju det Imam al-Razali lyfter upp i Ehya al När han mm. talar om fastans tre, tre grader och tre nivåer. Så mm. att säga. Den första basala fastan är ju att fasta från... Att fasta betyder egentligen att avstå Precis. från någonting, imsäk. Mm. Eh, och Basala fastan, som är den rättsliga fastan så att säga, den är ju att avstå från mattryck och sexuella handlingar. Men, han talade om en, ännu en grad, en högre grad av fastan som alla borde implementera. Eh, och det är fastan med alla kroppens delar mm. från synd, mm. från synder. Och eh, detta är omtalat i många hadither. Där profeten, Guds frid var över honom, alltså. säger exempelvis att man lam yada, den som inte lämnar exempelvis eh, falskt tal och falska handlingar, onda mm. handlingar. Eh, inte i behov eller är Det uttrycker att Allah accepterar inte mm. den. Eh, är inte i behov av att man lämnar sin mat och dryck om man inte kan lämna dessa falska handlingar. Mm. Så att, eh, och här är inte i behov betyder inte att Gud behöver vår fastan och, mm. och liknande. Utan betyder att Gud accepterar inte det. Så att om man inte... Ett gott uppträdande, mm. ett gott beteende, att avstå från synder är ett villkor för inte fastans giltighet. Och det är här många gör fel. Mm. Eh, man kan förstöra sin fasta på två sätt. Man kan förstöra sin fasta genom att bryta den rent rättsligt, frukostmässigt, genom att äta, dricka eller ha yeah. samlag exempelvis. Yeah. Eh, och då förstör man själva fastan, den måste tas igen. Men man kan också förstöra den genom att förstöra belöningen, hela andliga nyttan av mm, den. Exakt. Då är den fortfarande giltig rent rättsligt. Men man har gjort andra handlingar runt omkring mm. som är onda. Mm. Som förstör och tillintetgör all belöning mm. som denna fasta för med sig. All andlig nytta som denna fasta för med sig. Mm. Och uh, detta har profeten alaihi nämnt i en väldigt intressant hadith där han säger mm. Det må vara så att den fastande inte erhåller något från sin fasta annat än hunger. Inget annat, thawab, belöning, nytta, mm. andlighet han har bara gått och varit hungrig i en månad. Och det är för att man gör andra saker, onda handlingar, yeah. som tar bort nyttan. Mm. Och det må vara så att den som ber under nattetid inte erhåller annat än trötthet. Mm. Så och, och, jag pekade lite på det i mitt inlägg på Facebook som vissa reagerade på. Där jag säger att den som äter israeliska dadlar <laughs> yes. eh, kommer att förstöra sin fasta. Yeah. Uh, vadå, då förstår inte sin fasta, det är inte ogiltigt. Snälla, läs på först. Yeah. Och läs förstå, lite mellan raderna. Och förstå saker och ting. Yeah. Förstöra kan, mena mer än en sak, kan betyda mer än en sak. Mm. Att äta haram mat. Mm. Otillåten föda som dessa dadlar är. För de är odlade på ockuperad mark. Stulen mark. Mm. Det är inte deras dadlar exactly. att sälja ens. Så du köper, mm. de, du är, deltar i liksom häleri. Mm. Okay. Så att äta sådana dadlar är inte tillåtet. Och att bryta sin fasta med något som är haran är inte tillåtet. Och mm. förstör den andliga nyttan och syftet. Mm. Och belöningen av din fasta. Mm. Så den, den, dessa handlingar är generellt sett så. Imam al-Razali talar om att kroppens fasta från allt, alla slags synder. Det betyder att ögonen ska fasta från att se det som är otillåtet. Öronen ska fasta från att höra det som är otillåtet. Tungan ska fasta från att säga det som är otillåtet. Och så vidare. Mm. Så det är den andra graden av fasta. Och det är den som krävs för att du ska Hålla en andlig nytta av fastan. Mm. Sen har du den tredje graden, sista högsta graden. Och det är att man fastar hjärtats fastan. Från allt annat än gudsåminnelsen, en Gud. Du ska bara minnas Gud. Att Du tömmer hjärtat på all världslighet. Och detta är självklart en svår slags fasta, en hög grad av fasta. Men något man ska sträva efter. Att, att eh, inte hamna i raffla, i glömska. I Guds frånvaro, i en tid som denna. Mm. Barakallah, fikum. Fikum. Och det, Den visuella fastan är just... Alltså de här visuella grejerna, Netflix och Facebook och allt det är tyvärr, eh, kan vara i alla fall. Det kan, det kan, kan vara väldigt eh, alltså stora eh, orsaker till raffla till tror, Guds Jag tror det är värt för att, många att eh, TikTok-fasta under Ramadan. Absolut! TikTok-fasta, social media-fasta ja. är väldigt bra om man kan mm. göra det. Eh, kan man inte göra det, åtminstone fasta i att Eh, inte se på annat än sånt som gör nytta. Precis. Alltså religiösa program, mm. religiösa mm. aktiviteter och så mm. vidare. Ja. Okej okay, Sidna, varak Allah, Afikum. Eh, som vi, vi nämnde. Vi önskar alla såklart en eh, bra fasta. Inshallah, förhoppningsvis. Om Allah accepterar Amen. handlingarna. En, en, en välsignad Ramadan. Inshallah. Om Allah underlättar för våra bröder och systrar i Gaza i Palestina. De kommer ju Fasta i en tid som är redan en oerhört prövning för dem. En svårighet. som må Gud underlätta för dem och skänka dem amen. styrka, och tålamod och frihet under denna tid um, Så so inför Ramadan, ja. uh, Vi har ju nämnt det några gånger tidigare. Vi nämner det igen. Tidigare år så har ju Islamakademin haft det här programmet i väntan Precis. på iftar Precis. Så detta året så kommer vi köra det genom ja. islamologiskt. Och det Precis. är liknande upplägg. Yes. Vi kommer dock vara lite mer aktiva, Inshallah. Så varje måndag onsdag och lördag så kommer yep. vi ha med oss en gäst. Yep. Eh, några av tillfällena så kommer vi ha gästen med oss på plats. Mm. Och vid några av tillfällena, eftersom det är gäster från runt om i hela landet, yep. så kommer de vara med via live-länk helt enkelt. Yes. Och eh, de programmen kommer vara live. Yes. Eh, och, Tänkte säga så att vi inte ska tabba oss, men Alhamdulillah, de här avsnitten som vi har gjort fram tills nu, de har vi kört one take. Det har inte varit absolut, att du vet, klipp ut det ena eller det andra. Absolut. Så so far so good, och vi yeah. hoppas det kommer fortsätta så under ramadan. Inchallah. Och eh, vi har ju hintat lite tidigare om att vi har en tung line-up, och den är väldigt tung och den är väldigt bred. Det är det. Eh, faktiskt. Det det. Och jag vet inte om man, ska man nämna någon gäst som vi kommer att ha? Jag vet inte. Jag Eller vet ska inte. vi droppa det via sociala medier om jag vem som inte. är? Eller så ska vi bara lämna den hängande i luften? Jag tror nästan vi lämnar den hängande i luften. Nej, Men eh, som sagt det kommer vara många olika individer från olika bakgrunder, olika kompetenser, eh, det kommer olika röra ämnen. olika ämnen där vi, där vi berör olika frågor som ja. är väldigt aktuella på ja. sina sätt. Ja. Eh, jag måste bita mig i tungan, för jag, jag vill sjukt gärna säga för jag är sjukt nöjd med ja. eh, den Listan. här line-upen. Det ska bli en ära att nöjda, ha med vi många nöjda, faktiskt. Och det ska bli riktigt bra. Ja, vi vi kanske kan nämna första? Ja, nej, ska jag nämna första. För, Så första blir Först, på måndag, 11 ja. om jag inte har fel för mig. Ja. Då kommer vi ha med oss broder Amin Dahlberg eh, ifrån jag vet inte om man ska säga att han är från Göteborg eller från Tarim i Yemen. För att ja. de senaste 3-4 åren så har han varit i Darul Mustafa och studerat i Tarim i Jemen. Och han kom till Sverige bara för några dagar sedan och Alhamdulillah, alhamdulillah. han kommer ner till Malmö på söndag och stannar till på tisdag. Och då har vi haft lyckan och äran att bjuda in honom på måndag. Precis, så vi tänkte ha ett litet intervju med honom, prata om hur skiljer sig Ramadan och fasta ifrån Sverige och muslimska religiösa länder? Hur går det för honom i sina islamiska studier? Vilka kontraster finns mellan, vi kan egentligen säga, för både du och jag har ja, också ja, varit precis. i Tarim. Och Tarim är ju väldigt speciellt för att det är ju en Uh, inte extrem med negativ benämning, men en extremt religiös kontext att befinna sig i. Och Sverige, en extremt sekulär kontext att befinna sig i. Och vi vet ju själv hur det är att förhålla sig mellan de här bägge världarna. Absolut. Så det kommer att bli ett uh, mycket intressant och givande okay, samtal. du får nämna, vem är efter Amin? Vem är, du, jag är så dålig och har haft tusen grejer. i Ah. Första veckan? Så först, vi kan ta hela första veckan. Okej, okay, vi tar yeah. första veckan. Så första veckan så har vi då helt enkelt på måndagen, broder Amin Dahlberg och sedan på onsdagen, det blir den 13 mars, då kommer vi ha med oss broder Ali Halbastian, yeah. och han är ju med och driver LUMS, som är Lunds universitets muslimska studenter. Yes. Och då kommer vi prata lite om hur är det är att vara aktiv där, vilka nyttor finns med det, vilka, vilka, prövningar, utmaningar, ja, vilka utmaningar står de inför? Uh, så det kommer att bli ett väldigt intressant samtal. Och sedan lördagen den 16 mars, då har vi med oss vår älskade broder Hussein Khalil. och det Hussein är en mycket intressant individ och jag ska inte säga för mycket om honom. Men han är mycket aktiv inom ungdomen i Malmö. Både inom sport och andra engagemang. Han är bland annat boxningstränare. Han är bland annat ungdomsansvarig för en jätteframgångsrik fotbollsförening i staden. Och Utöver det så är han en väldigt vettig person och eh, Mashallah, mycket uppskattad. Vi vet att jag brukar skoja och kalla honom för Abu Khidma för om det, finns, om det finns någon välgörenhet eller om det finns någon som behöver hjälp med någonting, även om han har tusen åtaganden på annat håll, han lyckas, han, ändå, han lyckas ändå vara först på plats dessutom och klagar aldrig utan bara tackar. Ja, så det är första veckan. Yes. Så vi tänker nästan att kanske under sista avsnittet på varje vecka så kan vi presentera nästa veckas line Vi får se. Vi, vi, får får se. Vad vi, gör. Vi, vi tar det som det kommer. Yes. Yes. Okej, okay. med det sagt Glöm inte likea, prenumerera, kommentera, dela, fortsätt sprida denna eh, kanalen. Vi ser att det är väldigt många som gör det och vi vill faktiskt passa på att tacka er för ert engagemang. Yes. Vi är väldigt tacksamma över att ni ser värdet i den här plattformen och att ni ser vad det är vi försöker skapa här. Och som vi har nämnt innan, det vi försöker skapa är en representativ röst. Återigen, vi vet att alla inte håller med oss i alla frågor, men vi försöker åtminstone lyfta frågorna och vara med i diskussionerna, för att det behövs nu mer än någonsin. Som yes. okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. med det sagt, vi tackar för mm. dagens avsnitt. Uh, Barakallah fikum för att ni har lyssnat, återigen. Assalamu alaikum, och Rahmatullah. Wa